efter de här åren så ser vi ju att det är många grovt kriminella som nu sitter bakom lås och bom. Det är ju fler som sitter i fängelse än någonsin tidigare. De sitter i längre straff än någonsin tidigare i modern tid. Men det vi ser är att nya generationer rekryteras in i de kriminella gängen. Och det måste vi bryta. Med skolan som Nyamko Sabuni talar om, med socialtjänsten, men också genom att föräldrarna går till jobbet.